morgon och välkommen tillbaka till Fantasy-tuben. Jag har fått lite frågor om frikort inför omgång 18, så jag kommer gå igenom ett frikort som jag har gjort, skissat lite. Du får gärna ta det som en mall och använda det precis som du vill, inspiration eller vad som helst. Du har säkert tänkt mer på det här än jag, eftersom jag inte tycker att det är aktuellt för mig att dra ett frikort. Men här kommer mina tankar i alla fall, och om du gillar mina tankar, eller ja, om du gillar att det kommer material i taget, så tryck på gilla-knappen, tryck på prenumerera, så jobbar vi upp oss mot 2222 prenumeranter innan allsvenskan är slut. Och det jag tycker man ska tänka på när man drar ett frikort, det är ju inte bara omgången som kommer, utan tänka lite längre fram. Så det du till exempel behöver tänka på är, som du kan se här, att i omgång 18 så är den blank med Djurgården och Häcken. Men det innebär också att de lagen kommer dubbla, har vi nu. 22 eller 23, troligtvis samlades det i omgång 22. Och nu vill du inte sitta på allt för många Häckenspelare och Djurgårdsspelare eftersom de blankar. Du kan ju maxa 3 stycken på bänken, eller ja, 4 om du räknar keepern. Men sen i 22, då kommer du vilja sitta på dem, och säkert också ett gäng av andra spelare, för det är ganska stor chans, över 50% chans, att Malmö kommer hamna i Europa League med tanke på den tuffa lottningen de fick mot PAOK. Och det finns ju också en liten chans att Elfsborg hamnar i Europa League, och i så fall kommer deras blank, eller deras match från 24 också bli en blank och flyttas till 22 som vi tror. Så potentiellt har vi alltså 3 stycken Europa-lag, och det måste du ha i tanken när du planerar ditt frikort nu. För vissa lag, alltså det är klart du kan tänka, ja, men jag använder byten sen när det blir aktuellt. Men du kommer ju inte kunna byta in alla spelare som du vill ha, och de allra flesta av oss, vi tänker ju också att det bästa är att spara lånelaget om man har möjlighet till en senare omgång. Lånelagets edge, det enda edgen som man har med lånelaget tycker jag, förutom att man kan ta det när man vill, det är i alla fall att i lånelaget så skulle du kunna få in 11 stycken dubbelspelare som spelar. Alltså du kan ju fylla ditt lag, för lånelaget har ju ingen den här begränsningen att man max får ha 3 stycken från ett lag. Så är det ett lag som dubblar i 22an, då finns det en viss fördel kan det vara att ha ett lånelag. Men om det är 2 eller fler lag, då tycker jag fördelen är att parkera bussen eller att köra dynamisk duo om du har de chippen kvar. Själv har jag ju dynamisk duo, så jag planerar att använda det där. Så det ser ut som Filip håller på och kika lite och pilla lite just nu på det här, för det uppdateras kontinuerligt här från hans grej. Men i alla fall, jag tror att ni förstår grunden. Djurgården kommer med största sannolikhet, och tillsammans med Häcken, har en dubbel i 22an. Eventuellt kommer Malmö dit, och en liten chans finns att Elfsborg kommer dit. Och det måste du ha i baktanken när du bygger ditt lag. Så här är mitt frikortslag i alla fall, som ni kan se här. Det är Tonander och Zetterström. Jag tycker att de roterar ganska bra. Som ni kan se lite här senare också, med varandra. Pinnias, Busanello, Gäng, Santos och Ståhl. Det ser kanske inte så jätteaptitligt ut, men jag vill visa det här i transferplanen. För jag vill visa också att man kan inte göra hur många byten som helst, utan att det får konsekvenser. För här till exempel har jag slängt in också Bolin, Linde, Valter, Besara, Injossa, Botheim, Abdullahi och Hymmet. Och jag vill ju inte sitta tom på Djurgården och Häcken. Framförallt inte om vi går tillbaka och kikar här. Titta på Häckens schema. Efter Djurgårdsblanken här, som inte är en match alltså i 18, så är det BP, Värnamo, Norrköping, Göteborg. Det vill man ha en del av. Och kronan på verket för Häcken offensiven, det är ju omgång 22. Så jag vill sitta minst en Häckenspelare. Jag hade gärna suttit fler. Hade det funnits defensiva alternativ hade jag gärna tagit dem. Men det är inga defensiva alternativ som jag litar riktigt på i Häcken. Så de lyser med sin frånvaro, men som ni kan se här så har jag ju redan från början bockat bort 4 stycken spelare. Det är Zetterström som sitter där, och Zetterström, han är ju bara en placeholder. Zetterström kommer ju med största sannolikhet vara såld när omgång 22 kommer. Men det rinner ju inte inlagd i spelet än, så det kommer ju bli rinne sen helt enkelt. Men Zetterström har ju samma matcher som Rinne kommer ha här, eftersom Rinne spelar i Djurgården och tar hans plats som första keeper där. Så det här är det jag har gjort i den här draften i alla fall. Det är att jag har tagit in Ståhl, Injossa. Jag har gjort en del olika drafter här, men det här är den som jag visar nu. Men alla de 4 kommer jag behöva ha på bänken, så jag behöver vara ganska säker här på att jag väljer spelare som dels är spikar, som spelar från start, men också inte är skadade. För det är en risk att göra så, men det är också den stora nackdelen med att dra ett frikort just nu. Det är ju att man vill sitta på längre sikt på Djurgårdsspelare och Häckenspelare, men man kan ju max ha 4 stycken sådana på bänken om man inkluderar målvakten. Och här har jag valt 3 stycken Djurgård och 1 stycken Häckenspelare i Injossa, som jag tycker är det bästa alternativet just nu.
För sen vill man ju använda dem, sen vill man ju spela dem och sen vill man ju successivt byta in dem. Problemet blir också när vi kommer lite längre fram till 22an. För säg att till exempel Malmö här, spelar här i omgång 22. Då vill man ju byta in Malmö-spelare också. Då vill man byta in Elfsborg-spelare också. Och också de lagen som de spelar emot. Så det kommer ju vara minst en match och max tre matcher. Alltså max sex lag. Och man vill ju fylla sitt lag med de spelarna till den. Så därför är min strategi just nu att försöka spara mitt frikort. Spara lånelaget för en eventuell dubbel som kan komma kanske lite längre fram. Som vi den är kanske inte ens trolig. Men om möjligheten finns så vill jag ha ett lånelag i beredskap för det. Om något av lagen i Allsvenskan skulle gå längre i Europaspelet. Men jag vill ju liksom fylla på med så många dubbelspelare som möjligt. Så därför är min plan att dra frikortet antingen i 22 så att jag har två fria byten till... i 20 så att jag har två fria byten till 22. Eller i 21 så jag kommer så nära in på som möjligt i 22an. För att kunna fylla upp på dubbelspelare som är bra. Inte bara dubbelspelare för att de är dubbelspelare. Utan det ska ju vara dubbelspelare som har potentiell att göra poäng också. Just nu ser det så ut och man kan göra en rad ändringar. Abdullahi är ju lite osäker, men det var ju mest att jag ville ha in en Elfsborgs offensiv redan nu och ha Abdullahi på plats för en eventuell dubbel som kommer sen. Elfsborg har ju också helt okej schema skulle jag säga här. Gais, Mjällby, Göteborg, BP, Halmstad, BK. Så det är ju ganska många bra matcher också om det visar sig att Abdullahi fortsätter starta och fortsätter att göra mål. Men jag hoppas att du förstår lite. Jag försöker klargöra att det här är ett lag som jag tycker du kan lägga in i ditt frikortslag och sen bygga vidare på och byta ut de spelare som du tror mest på här. Kanske vill du gå ner, kanske vill du ta Sirius-keepen, eller vad säger jag, ta Norrköping-keepen in istället. Han har ju hållit 3-0 i rad även om jag fortfarande inte riktigt litar på Peking-defensiven så kanske du gör det. Så det behöver inte vara fel. Man kan också tänka sig, vill man ha Malmö försvarare, men jag har ändå valt att jag vill ha det på lång sikt. Malmö har ju riktigt fina matcher och Busanello och Bolin och Botheim, de sitter ju här utifrån det faktum att Nanasi inte startar. Skulle Nanasi starta då skulle jag ju ha honom i startel eller i frikortet helt enkelt och göra beskäringar på annat sätt. Hymmet skulle behöva gå ner till en billigare forward. Kanske till Jakobsen 5,2 miljoner. Om jag ska göra Bolin upp till Besara. Då kan jag ju inte ha in Jussa heller. Så, Nanasi ut skulle lösa en hel del knutar och problem för ganska många frikort och ganska många lag. För det skulle frigöra mycket pengar som är välbehövligt. Särskilt för om ditt lag är så mitt att du sitter på både Besara och Nanasi. Så. Santos finns där, framförallt för hans två kommande matcher. Sen kan han ju bli en double game week back när vi får lite mer känsla för om det blir en dubbel eller inte. Men som sagt, i min tanke så kanske jag drar frikortet i 21 eller 22. Så då sitter ju Santos här för sina två fina matcher. Men om du drar ett frikort där så vill du såklart ha honom på längre sikt. Och då får ju kanske bänka honom i 20 och bänka honom i 21. Och sen, hoppas att han gör en offensiv return där. Eller helt enkelt byta ut honom efter de två matcherna. Det finns ju fria byten och du kan ju nedgradera Santos. Han kostar ju 6,8 miljoner så du kan få en double game week back som är ganska dyr för honom istället. Så det var lite spridda tankar om ett frikort. Om det är så att du gillar sånt här material så visa det genom att trycka på gilla. Prenumerera jättegärna så försöker vi nå 2222 prenumeranter innan Allsvenskan är slut. Och så säger vi också här att du får ha en riktigt fin dag och kom ihåg att fantasy inte är meningen med livet.